Ok, nå skal gutta lage YouTube-video. De synes det kleint og fælt og har egentlig ikke lyst. Ikke lyst. Men dere kan bli rike. Rich and famous. Dere kan reise rundt og være pene tvillinger rundt om i verden. Ja. Okay. Kom an, gutta. Du må introdusere og si hvem av dere er. Hei. Okay, kan... Hei. Silas. Even. Ok. Kan dere stå sammen så vi ser at dere er tvillinger? Twin power. Kan du svake henne igjen? Silas. Hjemme. Åh. Ok. Ok, så pauser jeg. Trenger jeg pause. Det var litt vaselin. Ok. Hi, my name is Emil. And my name is Silas. And we're making a YouTube video. For you guys. Ciao, io mi chiamo Silas. E insieme... Ciao, io mi chiamo Silas. Ciao, io mi chiamo Emil. E insieme siamo i Funky Twins. Bonjour, je m'appelle Silas. Bonjour, mon chéri. Je m'appelle Emi. Doucement, doucement. Et Silas. Oui, et Emil. Och samman är vi Funky Twins. Enaste grunden till att vi är känt, det är på grund av systrar vår. Men nu ska vi pröva att laga vår egen märkevara. Därför har vi kommit upp med Funky Twins. Nej, det blir för dumt. Jag klarar inte. Nej, det är dödsbra. Nej, det går inte. Okej, jag sätter på musiken. Och så kan så ska säga namnet där, eller dock eller Morten. Morten. Ja. Okej. Okay. Då säger du Emil och så säger du Silas och så snur du dig och tar den sexy dansen. Emil. Silas. Bra. Oj. Härligt. Kött.